Det var en gång en förskollärare som verkligen älskade sitt jobb. En dag läste förskolläraren att alla förskolor skulle använda IKT för att utveckla det pedagogiska arbetet. Detta ville förskolläraren diskutera. Tyvärr blev kollegorna mycket skeptiska. Vi är inte så duktiga på det tekniska. Vi har inte tillräckligt med datorer för alla barn. Vi arbetar väl ändå enligt läroplanen och det står inte där att vi måste använda tekniken, sa de. Rektorn var inte entusiastisk heller. Tekniken, säger du. Det kostar väl mycket? Nej, vi har ingen budget för detta. Dock mest negativt inställda blev föräldrarna. Barn ska rita och sjunga och skrapa knäna och känna på verkligheten och upptäcka livet. Förskolan ska vara en frizon, sa du. Förskolläraren blev mycket ledsen, men släppte inte tanken på IKT. En dag innan jul var det en sån samling på förskolan. Men utan akkompanemang gick det så där. Barnen kunde inte förstå vad de mumlande vuxna sjöng och kunde inte följa sångerna. Det var inte alls roligt och ingen var glad. Då hade förskolläraren en idé. Hela veckan pågick en livlig verksamhet på avdelningen. Föräldrarna fick veta att barnen förberedde en överraskning till nästa sångsamling. Barnen berättade att de målade med akvarellfärger och lärde sig bokstäver. Bakade och spelade teater, räknade karinter och diskuterade varandras idéer. Sjöng och provade att spela piano. Föräldrarna var mycket glada. Rykten om den planerade överraskningen hade spridit sig och när det blev dags för nästa sångsamling kom flera föräldrar till samlingslokalen. Rektorn blev också intresserad av att titta på överraskningen. Även representanten från skolinspektionen som råkade komma på besök till förskolan ville delta i samlingen. Då visade förskolläraren en film som denne skapat tillsammans med barnen. Vi komma från tippet och till land. Om vägen vi vandrar tillsammans kom till allt. Så bruna vi är och alla tre. Gav vi upp och tillbaka med hatten upp på skö. Tre gubbar från tippet och till land. Till julen vi kommer hem till hand. Men tomten och bocken vi lämnar vid vår spis. Då vill vi inte resa från vår pepparkakegris. Filmen var väldigt inspirerande och alla började sjunga med. Även inspektören från skolinspektionen sjöng glad. Barn och pedagoger från andra avdelningar ville göra sina egna filmer. Rektorn insåg att utrustningen för filmen var mycket billigare än vad rektorn hade trott. Representanten från skolinspektionen sade att förskolelärarens arbetssätt var precis som det ska vara och gav förskolan en stor medalj choklad. Snipp, snapp, snytt. Nu är sagan slut. För den som inte fattade moralen. Vi säger så att nytt kan verka farligt, men om man slipper tänka svart och vitt, då vinner man. Och mission is complete.